Är du på jakt efter ett kompakt GSM-modem, kanske en ersättare till ett tidigare Maestro 100-modem, då kan det här Maestro 110 vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Maestro M110, ett kompakt modem som ger en internetanslutning via en seriell port. Den har alltså en 9-polig D-sub i botten. Och via den så kan man då ansluta RS-232 till omvärlden. Maestro M100, det är ett modem i Maestro 100-serien som har tillverkats under många, många år. Det är kompakta, robusta GSM-modem som håller i många år och som är kända för att inte tappa kontakten med omvärlden. Det här modemet är det senaste i serien och just den här enheten den har uppkoppling via GSM-GPRS och de två banden vi har för GSM och GPRS idag, det vill säga 900 och 1800 MHz-bandet. Det här modemet har en RS-232-kontakt i botten och till skillnad från tidigare Maestro-modem så är det en 9-polig D-sub och inte en HD-15-kontakt. Det här modemet har spänningsmatning via en Molex-kontakt med en ingång och en utgång i samma kontaktdom. Den här ingången och utgången kan användas för att styra en funktion eller till exempel övervaka en funktion. Det här modemet det är kompakt och det är utfört i aluminium. Det kan monteras på en dinskena med hjälp av ett fäste som monteras på baksidan. Antennkontakten är en SMA HONA och där kan man ansluta en valfri yttre antenn. Det här modemet har en ny mjukvara jämfört med sina föregångare och en mycket kompetent sådan. Den har bland annat inbyggd konvertering mellan Modbus RTU och Modbus TCP och en rad andra funktioner som du kan läsa mer om på vår hemsida. Det här modemet metallkapslat väger blott 80 gram och är som du ser mycket kompakt. För mer information om Maestro M100-serien så titta på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 så kan vi berätta mer om produkten. Tack för att du lyssnade!